Omtanke för mig, det är att göra det här lilla extra som sätter guldkant på vardagen. Sånt som kanske liksom inte, ja, de kanske liksom inte har det i sina beslut, men man gör det här lilla extra ändå, så man vet att de uppskattar så mycket. Det är liksom jobbet för mig, att kunna se vad som behövs utan att det behöver sägas med ord. Att liksom finnas där. Man får mycket tillbaka, alltså att man får hjälpa människor, och speciellt gamla människor som har, de har ju byggt upp det här samhället. Man vet att det man gör, det betyder mycket för dem. Det behövs inte så mycket, men för dem betyder det allt.